arenans kallblodiga kraftpaket och isdrottning. Hennes frostiga skönhet döljer en rasande lavin som drar fram över dem hon möter i arenan. Och omöjlig att stoppa. Utmanar redo! Gladiator redo! 3, 2, 1! Jag gärna svingar sig ut och det syns att Ice har full koll på sitt byte. Ja, som sagt, absolut. Vi ser just nu när fröken Ice slänger sig ut i ringarna. Och det har jag förstått är lite din paradgren. Ja, det har blivit det. Den är rolig. Hur kommer det sig att den passar dig så bra? Jag tror att det kan ha lite med att göra att jag är ganska lätt. Så att, och man måste våga också i den här grenen. Det är lite högt upp det där faktiskt. Första gången man slängde sig upp så stod alla var lite nerviga. Men när man väl har gjort det någon gång då är det skitkul att hänga det. För jag älskar den grenen. Men du, hur mycket får ni träna på de här grenarna innan utmaningarna kontra då själva utmanaren? Kan vi ta bort det där klippet nu för vi står och tittar på det hela tiden. Tack så mycket. Hur mycket tränar gladiatorerna på grenarna liksom inför tävling? Vi hade väl, jag vet att utmanarna var där nere i arenan en hel helg då, en lång helg och tränade. Och vi hade väl två helger då, men på själva grenarna hann vi knappt träna. Vi fick ju testa på dem och sen så kanske vi fick testa dem några vänder. Så ja. Absolut inte mycket grenspecifik träning. Nej. Just ringarna hade vi ett tillfälle bara att hänga runt i. Jag undrar, det är självklart jobbigt för utmanarna, men är det fysiskt jobbigt för er också? Blir ni anfodda eller är det bara walk in the park? Du, det här är typ något av det värsta jag gjort. Fast alltså roligast också. Det för ni ser så himla avslappnade ut. Det ser ut som att det är hur lugnt som helst. Nej, det är all in alltså. Det är verkligen, det är skitjobbigt. Oftast. Och ni hatar att förlora. Det var ju någon snubbe där som körde kägglor med snubbarna. Någon amerikansk fotbollsspelare. Mm. Och grabbarna, de såg inte så nöjda ut. Nej. Deras egon var lite sargade där. Ja, men det är klart. Det är ju tävlingsmänniskor allihopa som är i den här arenan. Så att det är adrenalinet är här uppe. Och det är riktigt fight. Alltså, Diana som vi såg här nu, hon är ju en av utmanarna som verkligen fick gladiatorerna, alltså oss tjejer, att tända till ordentligt. För hon har ju samma attityd som vi har. Och det är då kan det smälla ordentligt. Blir ni osams på riktigt någon gång? Det fanns sådana tillfällen. Är det sant? Inte på grund av att man körde fula knep då, eller? Ja, vi har ju några stycken gladiatorer som är otroligt grymma, men de är ju verkligen spelkorrekta om man säger så. Så att börjar man klampa utanför reglerna, eller om de tycker det, då lackar de och då är det inte roligt. Men skador och sådär, en kille jag såg höll ju typ på, bryta nacken var väl överdriva, men han ramlade ner från pyramiden och gjorde sig jäkligt illa för han fick någon gladiator över sig. Så var det någon annan som sprang med huvudet rätt in med... Vad kallas den grenen då? De springer mot varandra. Hängbron. Precis. Och han kom fel där också och gjorde sig illa i nacken. Är det farligt att hålla på med det där? Det är farligt. Alltså det här är ju, det är ju direktsändning. Allt kan hända. Och det var ju sånt som vi fick ta i beaktelse också när vi sa ja till det här. För vad som helst kan hända. Det är ju ingen som vi... Det är en fight liksom. Men ja, det är ingen säkerhet någonstans. Vi har ju de skydd vi har. Ni ser allt som händer, så är det. Och det är klart att utmanarna sitter ju lite värre till. För det är vi som jagar, det är vi som slår och ger smällen. Så de är inte riktigt beredda på när det kommer. Vi kan ju vara mer förberedda. Så. Vilken är den absolut jobbigaste grejen runt på hela arenan av alla grejer man kan göra? Vilken är absolut mest uttömmande? Fysiskt krävande. Ja. Jag tror ju att för utmanarna är ju gatloppet jävligt tufft. Alltså. Du tittar på